Takk for det. Jeg atler jeg for at ja, jeg halte jeg evne er og synes det spennende, eller hva man skal si, ja. Jeg får jeg bruke en veldig hending i Bibelen til at lyse en annen sannleika. Han, man kan si at hendingen ikke om det som lysingen er. Jeg halte at jeg får begynne vi at lese noen vers i Rombrand kapittel 3. Vi halte jeg lese fra vers 19. Og her stender at nå vita vid at alt i leven sier taler hun til torre som under leven i erom. For jeg hver mor skal være teptor, og atler heimere være sikker for god, til ikke holdt vil rettvistgjørt gjørst for i hånden av løversk. Vi løvene kommer sannene av sint. Men nå uten løv, rettvist er gods åpenbæra. Hun og vittne om av løvene og profetene. Rettvist er gods vid trygg av Jesus Kristus, fyr i øtl og iver øtlun som tryggva. Til andre måneder øtl heva synda, og ta imen fatta stort gods, og ta i vera rattvistjørt fyrir andre av nøye hansara, vi endur løysingene som i Kristi Jesu. Og fyrir jeg gjerra dessin til stortlet, så halte vi lesa bare Galaterbrevet 3, og hatt av vers 19-24, og så gjerra vi bare øysen til i Galaterbrevet. Galaterbrev 3 og vers 19. Her stendur såleis at hvert skulde leven ta til. Jo, hon var lagt at rett fyrir at lovbrotene skulde koma fyrir dagen. Inntil avkomme kom som lyfte var givet. Og hon var givet vi ønglun vi middelmanns hand. Men middelmæver ikkje fyrir best ein part, men god røyn. Ta leven imot lyftung gods, minni enn så. Ja, vær leven givin som kunde gjørt livande, vær leven givin som kunde gjørt livande, så kommer rettvisen verlig av lev. Men skriften hefur lagt alt inn under synd, fyrir at det som lova vær, skulde vi trygg av Jesus Kristus vera tæmme givi som tryggva. Så kommer faktisk høvus verset haltige i munnen bådskap. Det heter 3. verset her, at «Aren tryggvin kom, vore vid hilden innestongt, og leven helt vakt iver okkun, inntil tryggvin i komaskulti oppenbereist. Så la isse leven våren tyktar i okkara til Kristus, fyrir at vi skulti vera rattvistjörd vid tryggv. Sjálfur haldi jeg at jeg lesi hans her skriftbrotene, så det nokst tung. Og jeg har lest nok snakk om lovene, om nøyene nå. Og det veldig spennende, men samtidig nok så kjøkt av fløtjast ut. Og tog har vi lykket som lest i hans versene i Apostlesund 12, hette han verlig hendingen som vi snakker om. Og tog så flyt lovar spurningarna eller vad man ska säga in och i detta brottet så blir det en grejare för mig och det är det som jag hoppas att östen kan vara för dig. Han där händingen tar i Herodes först över drip omkrar av lärsvännen Jakob bror till Johannes han var en drip och han så lärde Petor tacka till fänka och så ständer i vers 6 i Apostlesund 12. Her stendt så løs at ta inn og Herodes skulle for å løye ham fram. Svev Petor til han åttene, midtelen tvær hermen, og var bunden ved tvær med lunsjon, og vaktar menn utenfor dittner helt og vakt i fengelsen. Ta han stå angel herrens her, og ljøs gå inn i fengerommet. Han slår Petor i søgene og vakt i han og sier, røys til ved kjøter, og lunsjon er fotet av hunden hans her. Øysene sier angelen ved han, gir til og lett i skeggvannet. Han så gjørt. Så sier han vi han kastet kappet inn om til og kom vi mer. Han førte ut og fyllte gjennom,
Han visste ikke til som alt det som angelen gjør det var verløg, men helt at det var sjøen han sa. Tar gikk nå først fram i øyne vakt, og så fram i ærere, og kom og ta til jattporstet i Gjekke til stegen. Ta for oppfyrt døgnet av seg sjølven, og tar kom ut og gikk og gikk en gøtt, og til samme skiltest angelen fra henne. Da Peter kom til sin sjøls, sier han, «Nå vet jeg av sannen at Herren har sendt angelsen ut at frøya meg av hånd til rødelser og fra ødlen som jødafølse har vant oss her.» Du leser nok sånn jeg for å begynne vi, på en av veien. I alle de andre hendingen så veldig spennende i seg selv. Og jeg har brukt disse hendingene før til å løse akkurat annet enn det som jeg løser i det. Men i alle de etter veldig spennende, særlig hvis vi nå venter akkurat til at det er verset i Galaterbrevnen, så kunne vi flytta det direkte inn og gjøre det fangstlig alt. Hatt det som begynte vi at Aren Tryggvin kom, vær og vid helt den innestangt, og leven helt vakt i brokk. Inntil Tryggvin ukommet skulle de åpenbereist. Vi hadde jeg færre først å takke Lutzintur, Aktor i søvna, kan man säga. Jeg husker om at Aren Tryggvin kom, stod her. Men så var Øystein en tog Aren Lewin kom. Og han viser i Galaterbrevnen at 430 år Aren Lewin kom, ta fikk Abraham og lyfte. Og han viser også at Lewin som kom 430 års høytning, hun kan ikke takke til å lyfte bort. Og det nok så interessant at jeg tar man leser Jøkken Bibelen, det øyelig løyte som stender Aren Abraham. Det sikkert en 2000 år. Det det sikkert. Men langt i 12. kapitlet, da leser vi om Abraham. Og da får han lyfte fra Gud. Aren til han så leser vi om Edens Hava, Kain og Abel, og vi leser om Seth og Noah, Vantlevna, og om Babelstårne, at man er i støren til han som vi leser om i Bibelen i Aren vi kommer til Abraham. Så leser vi om oss her om Abraham, Isak og Jakob. Det kjenner vi til alle. Her er nekvar søver om tøyr, og kanskje særlig om sinner til Jakob. Og Josef ble selv til Egyptalands. Her kommer hungersnei, og det enda så vi at alt flyter til Egyptalands. Alt familien. Alt Israel, kan man sige. Så Jakob er jo kallet over Israel. Han får vi alle sine familier. Og så ganger nok noen år her som vi ikke leser noe bestemt. Annet enn det at Israelsmenn blir trealer her. Og så kommer Moses. Og vi kjenner søvende Moses. Man kan si han burde være deier, men Moses er så tann. Han burde være ribben som baden, altså etter levende, kan man si, som eller som egyptar krauton. Moses var som mævren som djevor Israels fölk i lövna. Och så är då, kan vi säga, så kan man bara säga att det har stått på tammaten. Så gänga omlagen 1500 år. Kvar vi vill läsa en rikvo om gusse Israels fölk röjna att halda lövna och klara det inte. Det är inte en som klarar att halda lövna. Onkur er sikkur betri enn onkur annar, men nye støvann kjemur aftur i tui som vi løs og begynna vi, at öll hefa synd, og taimum fattast dord gud. Og hatt er syndur svois, hva er så løvun til, og til løs vi faktisk, hva skulde så løvun til? Til 1800 årene, ta kjemi så Jesus, ta vi han fötterin i heimen, og ta genga bara gott og vel 32 år kanska, så hekk han av krossen om, som løyse gjald fyri allar synder. Her er, kan man säga, hans stora brøydingen. Ofta har jeg vet at man snakkar om lev og nage, og i Bibelen
ver nok snakk snakk om det, og vi setter det ofte opp som motsetninger. Men lov er sånn at det ikke er motsetninger av nøyen. Loven må være motsetninger til, ja, enten til syndene, eller til straff, eller hva man skal si. Nøyen er ikke motsetninger, men nøyen er jo til at vi slipper undan til straff som vi tar oppe på. Og angstverkene kunne vi si at det er loven som krever disse straffene. Loven sier at hvis du ikke gjør det her, ja, så kreves det at løser det alt. For det er brotet som det har gjort, og det er mekkene vi ikke er gjaldt av selv. Og så kommer Kristus, og han betaler for alt, og nå er loven, kan man si, måttløs. Tog at nå kan hun ikke kreve av oss. Og det er faktisk det som vil gjøre nok sånn jeg i Rombraun og i Galaterbraun. Nå husker jeg mer, jeg vet alt, først til åkken og åkken, innast og i hesen her fengte rommet noen. Ja. Og vi er å bonde inn ved lunsjen, og hatt er halvt det, man kan si, er galdande for øyn og kvann, at vi øyne for å ha vært her i gus. Bonden er syndene, og som vi løser da, vi takker det øyne for at rett, hatt er verset i Åren Tryggvin kom. Ta helt løven okkon. Åren Tryggvin kom, vore vid hilden innestongt, og løven helt vakt i okkon, inntil Tryggvin koma skulde oppenbereist. I alt jatt så ølja. Spennende vers, alt jeg kan sige. Og jeg så ikke fyrir meg er inne i vangslån, hvert er det så hver er lunsjene, kan vi si, og hver er hermennene som er lunsjene til? Jeg har alltid kommet bare å lese. Jeg har sett i samband med Hebreerbrev 12. Lete til øyne i okken, tar vi det av så størst god av vittnene rundt om okken, lete av okken alt det jeg tenker, og syndene som hanker så først opp i okken, og vi tåler denne skøye i okken i fyrsett. Hevan de egne vende Jesus, opphavsmann og fullkommer av troerinnar, som fyrir gleden og fyrir hun la, tålen løy av krossi og løy ansjo i vannærene, og sider nu vi høyre og suje og har satt så gods. Ikke lesa mer, men jeg husker bare at det er litt liv i munner ved at lunsjen er kunne øyla vel sammanberast vi sint, først og fremst, og så kan man si, og alt annet som tinger okk. Hvert annet er, altså. Alt det som tinger okk, så da er lov og vidt lunsjeie innast i fengarumnen. Og utenfor det, her står loven og helt vakt. Og loven sier, du måst ikke, du måst ikke, du måst ikke. Ja? Det er det som loven sier. Men, så har vi hodt å understryke til. Det er at Kristus kom, og han døde for alle våre synder. Jeg halte jeg kan si at på tammaten, det er frelst jeg ikke med. Men selv om det var det grunnen under at jeg overhøver kunne bli frelst. Men det var ta i tryggvinn kom til moen. Ta i tryggvinn åpenbereist for meg. Og jeg sa at jeg en synder, jeg fortapter. Men Jesus har borda for moen er skilt. Og jeg tror. Og så halte jeg det var akkurat som det stender her. Tast av ångel har han sær, og ljøsgøyne fengar om hans løv Petur i søgina, vakti han, og sier, røys til vi kjøter, og lunsjen har fått lov av. Hatta er det som jeg halte hendte innast i fengar om, ta i eble og frelst, at jeg sa ljøse, kan man sige. Og lunsjen har fått lov av, og jeg har brukt disse myndene før, at ofte halte jeg at så har vi et hodet bare at litt her. Så tar jeg ønskene og sier, røys til vi kjøter. Ja, men jeg kan ikke, jeg er lunsj av. Ja? Og jeg har brukt disse myndene før, at jeg lukket som man har hodet til å slunge armen opp, sørst ikke at jeg er lunsj av. Ta dette lunsjen her av, altså. Det er slett her.
Lantjan dottin av, og jeg til løte at jeg tror at Jesus døg for mine synder. Det som jeg alltid ja, nå det synder hvordan jeg skal takke rettfølge. Jeg alltid for at vi gjør at levende og løte synder må jeg bare takke helt stort akkur som stender under konversen om levende. Ja, la meg først bare understryke til at det som vi levende at man hever ofte til inntrykk at levende var givet for at falske skulle ikke synda, kan man si. Og så la oss være levende presentere. Ja. Hun vil løgge fram at de må ikke gjøre dette, men som det ser ut i det som her var om brøvene, rombrøvene og galaterbrøvene, så har vi til omgang til å være endamalet ved loven. Det er godt å være full grøyer i vår, at det er først slett ikke hendt, at jeg kan klare at vinne rettviset ved lov. Hei, det er bare til. Her ganger 1500 år, og ikke noe klarer det, så man kan sikkert ta i Paulus skriver etter, rolig å si at det er klarer ikke. Men loven, og til det som han understryker, at om det så skulle det hendt, at anker kunne klare det, så kunne han bli rettviser og hette her. Men det hendte bare ikke. Og han understryker etter her at loven kan ikke vinne av at vi lyfter noen som god til vi giv i Abraham 430 år fremme. Hver han sier at vi tar skulle alle atter være signere. Og det som han understryker vi tog at dette dreier seg om alt de som tryggva. Og nå knapt jeg gjør det måneder av. Abraham fikk ta omkjøringer tekjene sammen vi tog i lyften. Dette skulle det være som tekjen om mot lyft. Men det som vi tykker fram og i hesen brøvene det at hatt er lykke vel galtende for åkken som høytninger. Og han understryker at det ikke tann jøte som føtter til å være jøte, men han som tror. Ta ut av å snakke om jøte her i Rombrand. Og til han som tror, og til tryggven som gjør alle mån. Til det som jeg hadde vært så spennende vis ned. Leuven, han bruker bæg i Rombrandet, og i Galaterbrevnen bruker han et uttrykk at hun var løgt av træt. Loven var løgt av træt. Fyre at, ja, vi kunne løse Rombrau 5:20. Her bruker han et uttrykk. Men loven kom av træt, for jeg fattelig skulle være størst. Det er her som synder var stør, her var nøyen oppe et størr. Og vi... Galaterbrevnen stendur Hvert skulde loven ta til? Jo, hon var løgt at rett fyrir at lovbrottene skulde komme fyrir dagen. Og i Rombrand kapitel 6 her sier Paulus Holois hvis vi leser fra vers 6 men nu vi løst fra lovene vi tar at vi dyr deg fra tog som fyrhelt okkom fengka så har vi tænet av nødja hårdt andans og ikke gamle hårdt bøksensins. Hva skulle vi da si? Loven synd? Men igjen så. Så kommer jeg der. Men jeg kjente ikke syndene utan ved lovene. Jeg har ikke kjent gyrndene om lovene ikke sier at du måtte ikke gyrnes. Hatt hadde jeg vært øyelig interessant. At loven var given fyrre at vi skulle kjenne til synd. Her var en periode hver i ønsken lovær, og det stender øyne i omkronen av som versen, og det skulle... Jeg halte blitt tungt hvis jeg leser alt, jeg må bare sitere som fredest. Omkronen av som versen stender at her som ønsken lovær, her vil synd ikke tilrøk. Det er det som hendte. Loven måtte komme for at synden kunne være tilrøk. Og han bruker... Og i Rombrand 6, så får han forklare sin drommet her at
Lauen kommer att det här som vi låser här. Lauen kommer och Lauen säger att det måste styrnas. Tostan vet man kvart det är att styrnas. Och så säger han, men är så Lauen som ju är mer till dig, säger han. Är så Lauen näkar ringt? Nej, men igen så. Lauen är höjlig, säger han. Nej, det var synden. Synden är att ringa. Men Lauen måste till för att vi skulle veta att vi hade synd. Gås skulle vi bli frälst hvis vi inte hade synd, kan man säga. Eller om vi hade synd som inte blev till oss. Men nettopp till att Lauen ger oss en skyldig. Och Lauen kräver, vi kan säga, hon kräver rävliga nekv av oss. Tui måtte å løse gjald til. Ta løse gjald til, slå på vidt ondt. Tui er Kristus døye fri okkara sind. Og ta i vidt, fink og trunna, så slå på vidt, ta komme vidt ondrett her som æsne stender ui som versen om, at vidt er tui ikkje under lev, men under nøy. Nøy er mest til, er vidt, vi får han ekka, og vi da ikke oppbør, jeg finner ikke det. Men jeg miskunn merker at vi får ikke det som vi har oppbør. Altså det straff som vi da oppbør får vi ikke. Det er miskunn. Nøye er at vi vil ha rettvistgjørt uten å ha oppbør det på nærkene som helst mat. Så vi er sintere og har ikke oppbør jeg vil ha rettvistgjørt. Vi da ikke oppbør det. Å få såna rätt och arva rätt och allt det som vi då finns. Det är nej och vi är då inte under lov men under nej. Och det som är nu här vi vill jag understryka visen här är det att som vi ligger här innast i det som fanns någon och vi får att trunna vi sucha att vi är då lost. Lunchen är detta av och vi rör oss upp. Så har vi ett här intryck för det måste vi komma inte och i halter med sådär att jag flöjt i öron att nu har vi så ringt vi affärer vujar ut ur fångslen tog jag vi vita till att utanför det här här ständer en vakt och det är Lauen och Lauen säger att du måste inte och jag vet att jag ger det här som är mörkt og til det som Paulus øyser nå, som jeg ikke skal forresten ikke nå, nå helder, heter vi at det som jeg vil, det gjør jeg ikke, men det som jeg ikke vil, det gjør jeg. Han er bare det som han hever her, som han beskriver. Og jeg halte til at det som, det øyneste som kan løye oss om forbøyes av vaktene, ja. Først får du frem vi øynere vakt, og så frem vi ærere, alltså det är man kan säga att det är Jesus som kan löja honom för att bo men faktiskt är det tryggve. Så Jesus säger till att han rättvis mot honom, han ska leva av tryggve. Och vi har bruk för att leva av tryggve i det dagliga. Alla tiden. Och till det här är också om gosse är mätaliga viktigt till. Det här har jag rönt understrykt här flera för. Gosse är mätaliga viktigt till at vi tryggva tui, at Jesus hefur altså rönts okkom fra allari sind. Hadde en så avmetallega stavur sannlöge, som er man minna mig av allar tuin. Og en annan sannlöge som jeg held er så avmetallega viktigur, det er at fengi til at jeg er elskar, at han verilig elskar mig. Jeg har vist av Johannes til dømis, han sier at lærersvennen som Jesus elskar. Han verilig ikke elskar mer enn hinn lærersvennen er, men han har fängat här att jag är i älskar. Och jag plejer att visa till det verset i Hasan kapitel 21, vers 20. Ta i, vi vet att Hasan kan dreja sig om att han i Hasan till Jesus och hon till er broren. Bror Kristus är, ja, och till er alltså vid. Och så säger hon vid han, ett later, hon som säger efter här i gossur. Hon säger i Hasan 21, vers 20, att jag höjer vinen munnen till och till munnen ständigt tror han. Jag har nämnt detta så ofta och jag älskar detta vers. Tror jag att
hon vände det övåt. Hon säger att jag höjer vinemunnen till, men hon säger inte och jag tror jag efter vinemunnen. Men hon vände det himmelen. Och till mun stände tror hans här. Hon har fängat det att han tror verkligen efter mer. Här sin sannlöjden att vi det du älskar är. Och så hins sannlöjden att han hever verkligen rönt saken för alla sin. Jag hade en mån att bruka dessa myntorna som flöjde för att bruka, som är damas och mätliga väl. Ta i för att de borrar samman och sen av ätelse räkta. Och jag blev sidan i bilen om jag vet, sällde vi rum och så satt jag och lyckas med stortläkare med över en kvinna som för bilen och framför mig. Hon var i ordentliga sommarkläven, alltså hon var i kvittomkläven eller så. Och jag sa så stortläkare ut i hon ansåg så öjliga väl på honom. Att hon inte dolkade så tar jag en för bilen. Och får så öjliga, försiktiga i mitt bilarna och så får hon i runt. Så jag kan lite löta, så kommer han att kräva pengar från mig. Och det var månader då, så han kom ökande i mitt bilarna där det såg ut som han lade näka som helst ut. Han fick pengar från mig och så får han vågare. Och ta knappt jag slog i sin tanke med, kvar var månader då, sa han fast. Och för mig var det pura grått. Hon var bevisst om det att hon var röjd. Och hon ville inte dolkas. Så hon visste det att hon var röjd. Han lade inte ut. Han visste faktiskt att han var skiten. Han kunde akkurat samma dolkas som mor. Och så huxade jag i andra tankan. Helst är så att hon lade oss inte vore. Helst hever han började dagen röjner. Vi röjner kläven. Men så har bilen en steg förtakt och han måtte in i mitten där. Så var han dolkas och han ganska posta och knäna honom först. Jag fick inte ordentliga veck och ut av dagen. Och innanför kommer han till dessa nystövna. Vad ska jag? Jag är skiten och lyckad. Det kan jag akkurat säga. Andaliga hade jag haft en öjlig större lärarpengar för Jokon. Så Levin, hon är god. Och hon är höjlig. Stendur æsni, og det stendur æsni að leun er andali. Men fudgjindin tjókum, hinn öndi, Satan sjálfur, hann smægist ikkje vi að prætika leunar fyrir okkun og misbruka hana og fortelja okkun að og vísa okkun til gamla búlætti, kan man sija. Higg er sólaði sart við, þú er skýtin erst, þú er dolkaði bæjjóar og fyrir þeirn, ég sata, som man sér. Það smægist hann ikkje vi. Så man kan säga han brukar leona som en vaktarman till att hålla oss inne i fängslet så vi inte tåra för att långa ut. Men verkligen är han att leon är fullkomliga maktalös i fri och nu har jag mig lika understrykat det att alla jag gör en nekfir. Men jag må understryka det att allt det här som jag har snackat om leo och man kan kanske inte vittlöst göra sådär. Leuven, tar jeg snakke om leuvena, så er det leuven som ble givet med Moses. Det er Moseleuven. Det dreier seg ikke om til dømes løktingsleuver i fergen og så hvert. Det er lærer Bibelen høyskrøyt, at det er leuvena skulle vi halte. Og Bibelen frytekker åkken heldre ikke for at halte Moseleuven, det er slett ikke det som er. Men hun hever ikke valgt i brokk. Tog jeg Satan, nei, her er det at Jesus har betalt prisen. At Satan misbruker levene til å holde oss inn i fangselen og til å holde noe annet. Men Gud har alle oss til et sikrende liv holdt ut. Jeg har hatt noe så spennende til å gjøre det etter å komme for å bli de første vaktene. Og det er kanskje vi tåre, jeg vet ikke. Kanskje skulle vi si at vi har en vittnesbord til å se noe eller hva det skal være. Men så er en vakt av treet. Det är öliga kött att komma till den nya stå. Särskilt att man är färre för att byta nästa vakt när man ser ut av porstry. Alltså. Nu var det ett långa nytt. Alltså, porstry är ju stant. Men det är så att komma fram att porstry får porstry upp av sig själv. Och jag åter säkert att just, jag vet inte, jag blev säkert nek för lunch. Men hvis vi lyckas täcka att vi är här, vi är borde ganska av tidigt av Möjra. Så är det vers för vers, men vi ska vända åter till Apostlagärningarna 12.
og vers 6 her. Ja, tjej, tas då angelaren så ljus ska in och allt det där, lunchen har fått lov. Och så säger angelen vid han, gir till och lät i skäckvannar. Han så gör det, så säger han vid han, kasta kappaten ont i och kom vi mer. Jag kan inte för att bruka förnekvatoj, så jag måste bara citera. Här så versen är i Efesos brev kapitel 6, versen är 20-20. Iveskriften i timen är färdigt och öll här klär gods. Ja? Och verset är, om man lärt sig i här klär gods, och här brukar han med den andra, häve som skäckvar av fötterna, bär det av hoen, och i evangelium friarens djur. Hvis vi tog saken nu här, innast av fangslen, han säger, gyr det, och törstens röstning här, häve som... Ja, det blev allt så riktigt att tar man inte dora sig till det. Ja, kan jag så? Ta en nämmare jag slåat upp. Och i Efesos 6 och vers 13. Färg tog i ötlig glädje god så att det kommer att mänta att göra motstå och hinna under det och stanta efter att vunna sig i ötlån. Stanta ta ett gyrt om ländartickare av viss handlöka och läten och brinja rättvisnär. Och så har det här som jag säger, jag har som skräckvara fötterna, bär dig i hon evangelium frihjärnens djövor, och lite omframt allt hetta själv troarinnar, vid honom skulle det vara mänt att slötcha alla glöande pilarens önta. Och det här är kjölnfrälsarna och svör andan som är årgods. Ta vid det var lätt jag kan oj, häse kläjene. Vid det var gyrst okon och lätt jag kan oj kläjene. Ta skuld det inte vi näkar troblöjtja affären. Fram vi her månene. Til flere andre skriftsteder som snakker om klær, men jeg husker om at her ta i den bortvilste sonen jeg kom hjemme til, ta stender at færen sier vi tar arbeidsmennene og sier færdig etter ta med best å klære noen og lete han ut hei. Hatt det här som han vill vi också. Han kommer in i fångslet och uppenberar och trunna kan man säga. Och så har han hotat att lära oss i det bästa kläget. Och tar vi läsa Rombrevet och Galaterbrevet så snackar han att nu är vi inte trälare långt men nu är vi syner. Och så tycker han ändå att här fram att tar vi det bött så är så lite moner av böttenen och trälon. Så i bötten de är östning under fördjärmånen och att de möjliga i min kärkra, hur jag nämnde det. Bötten släpper ju inte att uppföra sig som vuxen kan man säga. Inte till den dagen som färgen har avsett, säger han. Och till att man har blivit så vuxen, ja, nu kan man råkna som vuxen. Nu är man sonor, nu är man arvinge. Och han säger att det är vid. Vid är då vi är då dig från barna lärde om honom och vi är blivit siner. Vi är då arvingar och samarvingar Kristusar och vi är då bött hans livande god. Och här är då hintutningen av bötten. Alltså vi är vuxen bött. Tja god. Ja? Så hade er ser det spännande i halvdelen. Jag vet inte om jag kan säga nu har vi gjort inte så nekt vårt ur nöjen egentligen men jag sitter vid den här spåren att gosse stör er nöjen gosse längt hårar vid affärer och i nöjen och i kärlekan heter vi affärer för att bo i vaktnar och kvila och just ner jag vet inte om jag då ordentligt att jag uttrycker det här som jag också just ner. Men det som jag också vill pröva att förklara det. Det är att allt när man är frälstor att kunna kvila i hösen. Fullkomliga kvila i tog att han har röntsat mig för att lära sig. Det är inte som helst av mig själv. Han har gjort det. Han har gjort mig till son och arvinga. Jag som satt här inne i fångslen som en trälor av synd. Bunden i luncher och nu är det Eblimen Lochter. Han har betalt för mig. Nu kan jag föra spacerande för att bo i sig vaktnar som sonor.
som sonur tja honom som tar halda vakt fyrir, kan man säga. Tar jag det? Ettla, lät jag mig kua av tog som hinn underbytla mig in att du kan inte för att bli hessa vaktnar. Ty här är till hur bär jag gjort hettar och hattar. Men verlösen är ju tann att ta i tann bostvillst till sonren kom hem. Så var det bär ett eras. Vär ett den bästa klävnen och djävulen ska kvara fötterna och ring av fingren och så vill jag ju hatt det här som han inskör. Och så är det till gosse. Jag hade haft något spännande att huxa. Gosse längt ut ur fångsten när jag kom. Jag kom alla min ut. Alltså Peter säger att eller att det ständer om han. Han förde ut och fyllde honom. Han visste inte det som ängeln gjorde var värdelöjt, men helt att det var sjön han sa. Men det är akkurat det här som jag också säger. Att det som det drejer sig om, det är att tryggva. Och en ögne sang i minnskatt nummer andra. Han var en av dem som stod i Gondels handbok. Men han brukade det att tryggva är att kvilla. Att tryggva är att kvilla. Flöjde vers hade jag sett att det är gudsvärda ena vers som brukade akkurat hattar uttryck. Och det är det här som jag menar, att vi kunde kvila och i god. Och njöta till att vi är frälst och att han är fullkomliga frälst dock. Och så drev det sig om att tryggva till. Och tryggva till att vi är älskar. Tryggva till att han är fyrtjiv och alla synder. Och så må vi tryggva långor och långor ut efter. Tryggva till att han kan göra stor vers och göra någon. Och gå så längt tar jag vid att tryggva på oss av nöjen. Då vill vi häva inte på en näkran som helst matta uppeborget. Men det är en stor värdelöj för det. Jag kunde huxa mig att just en sammanlyckning i mittlen efter Jad Porstre och ta i förhänd i tempen och skratt nej, men det ger jag bara helt stort sådär. Här hade jag er ösning en öle gav sammanlökning. Jag hade en parter för uppe av sig själv. Förrän jag tänkte någon skrattna i ur ärvan i jöknen. Det var god som lät upp. Och till er fri ätgång in i det allra höjligaste för jag. Vi kom för in här när som helst vid av ho. Det är bara synd att vi inte ger dem mer ut. Och stäng fyra lite och kräk våken innast i fängelsen och säga det att här är två vakter utanför som vi inte kunde få bo i. Det är rävliga synd. Halt i er. Så jag vet inte om jag kan slått av och börja se det här som tandspårningen att hver är vi stött och i fängelsen eller är vi kom alla min ut här vi gjort först öppna sig och vidare kom det om och jag hade också stått lite att här att först stände det att så svann ta försvann ängeln knappliga han och så stände bort att nå att Peter säger att nu vet jag som att det passar öliga väl till trunna att skriften lär ju grått det att det som man ser det kan man inte tryggva eller det som man vet. Tryggv är full vissa om det som vänar ver, en samföring om det som inte sast. Nu är han kommit ut av vägen så och hvis vi tackar det här vi att han gånger av oss här götterna, tar jingujögna gött. Jesus säger, jag är väveren sannolikt och liv. Nu är han kommit ut att gänga av till väl ju götterna. Självande ska han tryggva vågare till inte det som möjligen. Nu må jag bara hoppa att jag fick åkers på sjur som jag vet inte om jag bara fläkta mör eller när jag var grått i att vänner att Herren kan tala. Amen.